Barack Hussein Obama, the man many hoped would be the peace president when he was elected, bombed seven countries only during his first 6 years in office. Mr. Obama was elected in 2009, partly of his opposition to the Iraq War, and was awarded the Nobel Peace Prize after he assumed office. The arguably optimistic decision taken by the Norwegian Nobel Committee was taken just 9 months into his presidency. We would, of course, argue that the so-called peace price is nothing more than a mechanism for control of public perception. It's really at this point only a matter of looking at its list of recipients over the years, and you can quite easily see that it's not at all about promoting peace. In fact, it's quite the opposite. Obama's famous A New Beginning speech in Cairo saw the president declare he was seeking a fresh start between the United States and Muslims around the world, increasing hopes he would be the antidote to George W. Bush's controversial term. The Bureau of Investigative Journalism, BIJ, estimates the Obama administration had launched more than 390 drone strikes in 5 years across Pakistan, Yemen, and Somalia, 8 times as many approved during the entire Bush presidency. Afghan President Hamid Karzai used his farewell speech to rally against US strikes one last time. Mr. Karzai, the only president Afghanistan had had since the US-led invasion in 2001, said Washington had wanted war in Afghanistan because of its own interests. "The war in Afghanistan is to the benefit of foreigners," he said in his address, "but Afghans on both sides are the sacrificial lambs and victims." To list all the horrific acts committed under Obama's presidency would take quite a long time, and we have to keep this brief. In summary, since Obama received the so-called Peace Prize, he proceeded to bomb Afghanistan, Pakistan, Libya, Yemen, Somalia, Iraq, and Syria. His so-called scandal-free presidency is probably only a matter of what the public actually has learned so far. Public opinion was still very much controlled by the so-called War on Terror, and the people didn't see what was really going on. Let's just say that there are way more than just skeletons in Obama's closet, and his hidden homosexuality will be the least of his problems. Ask yourself this: who knew where the bodies were buried? Well, who directed national intelligence under Obama? What did the deep state do to him? What exactly is Donald Trump a threat to? The swamp is deep and wide and old. What has to happen in order for the public to understand just how corrupt the entire system is? They have to see it for themselves. One might even say the future will prove the past. Ja, Conny, där sitter du i värmen och svettas. Ja, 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 vi har ett olidligt väder här och jag är ingen värmeentusiast. Är du inte det? Nej, jag är inte det, vet du. Jag är nordbo i kropp ja. Och själ. Ja, svenskt med andra ord. Sån är jag. Det verkar komma mer på tapeten. Ja. Ja. Faktiskt. Nu kan man säga att det går ihop ordentligt. Mm. Det kan man nog säga. Ja, det svir nog både här och där nu. Det gör ju det, ja. Idag är den 8 september
2023. Och det är en fredag. Nästa vecka börjar med en måndag, det är den 11 september. Vilken veckostart. Ja, den ser man fram emot med. Mm. Det är då ju Joe Biden ska vara i Alaska, va? Ja, men så är det. Ja, just det. Och Donald Trump, vad skulle han, var det då han skulle hålla tal på Mount Rushmore? Så var det faktiskt. Det är så i det, ska man säga. Men vad konstigt alltså. Ja, det där är jävla udda faktiskt. Ja. Det är oerhört udda. Men det kommer vi tillbaka till idag, vet du. Det lär vi göra. Det lär vi göra. Som sagt, det är fredag. Den 8 september 2023. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja. Jo, det ser du. Ja, det händer väldigt mycket. Det gör ju det. Det rör på sig. Det måste man. Det konvergerar. Det gör det. Ja, det är bra. Tänk på att hålla blicken högt nu, kära vänner. Bli inte fast i allt för mycket av detaljerna, även om så att säga djävulen tenderar att gömma sig i högst de samma. Så är det ju. Det är viktigt att tänka på det. Och ni ska ha det allra, allra största av tack för att ni är de ni är och gör det ni gör i det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet som är globalt. Det är det. Det kan man säga, ja. Och det är planerat sedan länge. Och lustigt nog just nu så är vi de tiderna när det här med, vi pratar om hur lång tid det är planerat egentligen. Och nu börjar vi komma in på det här idag. Vi kommer strax tillbaka till det också. Det är helt otroligt att få göra det här tillsammans med er. Och som ni själva ser och förstår så är det inte enbart en slump alltså att saker och ting som vi har gjort och sagt för länge, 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 länge sedan nu helt enkelt accentueras, kryper fram i ljuset av verkligheten. Det är faktiskt så. Det är faktiskt så, ja. Det är fantastiskt. Ett stort tack alltså, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Och ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten som alltid alltså. Ja. Tack för att ni informerar er och tänker själva. Tack för det. Precis. Och det här med institutionaliserad korruption. Det är ju någonting som är otroligt utbrett i Sverige. Alldeles för jävla utbrett helt enkelt. Ja, det verkar inte finnas mycket annat. Nej, men man kan väl säga så här, med 349 riksdagsledamöter och ett regeringskansli på över 5000. 5100. Byter alla dem lojalt eller håller de fast vid sina känslogrunder och värderingar oavsett politisk inriktning på regeringen? Ja, det är en bra fråga. Kan de korrumpera sig? Kan de vara egennyttiga? Man ska inte utsluta det. Man kan också konstatera att utav de här 5100 så är det ungefär, eller det är mindre än 200 som byts ut när regeringen byts ut. Ja, det är lite konstigt. Man kan väl säga som så här, kommer det in en minister som inte de här statstjänstemännen som har suttit där år in och år ut tycker om eller tänker emot, då får inte den ministern något. Det är inte jättesvårt. Nej. Ovanpå det finns det en sån här, vad heter han då, riksdagsdirektör. Ja, just det. Han verkar också vara en sån där figur. Ja, det där tycker jag man ska sluppa med. Det står på Wikipedia till och med. Det är bara att sluppa och läsa lite om det och se vad det är. Ja.
vad det är för figurer som har varit sånt och ja, och, hur länge de har varit det. Ja, det där är märkligt alltså. Mm. Och nu visar det sig att förra AP-fondtoppen flyttar pensionsmiljonerna till Malta, sina egna alltså. Det ska bli skönt att slippa vara påpassad varenda sekund, sa Rickard Gröthjelm. Ja, när han i somras lämnade jobbet som mångmiljonavlönad vd för sjunde AP-fonden. Som av princip inte investerar i skatteparadis. Nu har han flyttat till Malta. Ett av de mest fördelaktiga länderna att flytta till som pensionär enligt skatteexpertis och undviker att svara på frågor. Men då verkar han ju ha varit lite egennyttig under hela tiden i alla fall. Eller dök det upp det nu först och sen var han var schysst fram till det här och sen så blev han inte så schysst längre. Eller hur kan det vara? Han kanske blev speltorsk på slutet. Men... ja, man vet ju inte riktigt det där. Alltså. Men, man kan ju, men det ligger ju liksom en slags är över hela tillställningen nu alltså. Där man kan liksom, svensk. Ja, men man kan känna hur det liksom... det går nästan att ta på det så här liksom. Mm, mm, mm. Ja. Och det man kan ta, alltså ja. Vad ska man säga? Man blir lite rörd och tycker det är trevligt här nu. Ja, men det är visst absolut. Det är alltid kul med människor som demonstrerar hyckleriet tydligt. Ja, precis. Alltså. Det är ju som Leonard skriver, så kort och förtjänstfullt. Så optisk. Ja, det kan man säga. Det börjar bli nästan... svårt att missa alltså. Och vet du vad jag har gjort under en stund alltså? Jag har suttit och utöver att svära över tekniken som inte fungerar i början. Nej, men man kan ju inte räkna med att en kamera hänger sig på det viset. Det är omöjligt att veta. Ja, hur ska man veta det liksom? Ja, men skitsamma då. Men vad var det jag hade gjort då? Inte bara svära över kameran alltså. Eller datorerna, utan... Mm. Jag har suttit och letat på grisar, förstår du? Det är såna tider. Mm. Det är gristider, kan man säga. Det är riktiga gristider. Alltså. Ja, men så alltså. Och jag vet ju lite grann, jag känner till lite om grisar annars, sådär, genetiskt och så. Så jag ja, faktiskt alltså. Jag vet någon som etablerade en grisstammen i Japan efter andra världskriget och sådär. Det var ju sent om sidor. Det var faktiskt LRF som höll i det där lite grann. Och så vidare. Men jag fick för mig helt plötsligt att ja, men nu har du fått afrikansk svinpest alltså. Mm. Och jag kände ju faktiskt inte riktigt, jag känner inte att det där känns helt klockrent att den afrikanska svinpesten bara springer upp till norra Europa sådär liksom. Ja, men jag kollade på SVT igår, de hade en liten 30 sekunders film där med en karta som visade med pilar att det gick från söder om Sahara upp till Georgien tydligen och sen var det Sverige. Ja. Ja, för inte skulle väl de här människorna med gensaxen, inte skulle väl de kunna vara i farten med det här också? Nej. Nej, men det tror inte jag, så då skulle någon ha sagt. Varför skulle? Nej, det måste vara någon annan. Ja, precis. Det är dräller trots allt av ja, människor som har kapacitet med att göra sådana här saker. Ja, det verkar finnas mer av sådana svin än sjuka svin i naturen. Mm. Det går emellertid att bekämpa det här, ja, säger man i jakt och jägare då, en statsepizootolog om svinpesten i Fagersta då. Och där har man ju så att säga lyst av ett större område alltså. Mm. Jordbruksverket kommer införa restriktioner och det kommer att gå snabbt. Har vi hittat det tidigt går att bekämpa. Vi har lärt oss från övriga Europa. Man kommer inte få röra sig i skog och mark. Så passande i tiden. Mm. Men det kommer att påverka svampplockare och jägare. Det lär inte bli någon älgjakt i Fagersta trakten. Jägarnas riksförbund JRFs ordförande Solveig Larsson säger att hon är ledsen över beskedet
om att afrikansk svinpest har nått Sverige, och det kommer ta lång tid innan allt återgår till mera normalt bruk av skog och mark, och ja, bärplockning och jakt kommer att vara satt på undantag. Alla bör rapportera in avvikelser till SVA om man ser sjuka vildsvin och grisar. Ja, de brukar man ju inte se så ofta annars, men det ja. Men nej, å andra sidan kan man ju säga så här, det känns lite grann som att det där är någon manöver för att låsa ner något på något vis. Operation nedstängning. Lite fortsättning grann, på, ja, fortsättning på Norra länken. Exakt så, ja. Mm-hmm. Ja. Eller Västlänken. I, ja. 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 Vi får läsa in. Det är ju tur i alla fall med den här svinpesten att den hoppar inte över till människor. Nej, precis. Alltså, då, det är ju, ja, exakt. Alltså. Ja, jag är lite förfärad över det där med de här upptågen de håller på med, alltså faktiskt. Jo. Ja, men jag tror nog att vi ska nog se det där lite mer som en form av låsningsanordning som håller på att ta form av någon anledning. Mm. Ja, alltså utgår man från det perspektivet vi har på det här med stingoperation och djupa stat och saker och ting och vad kärnan är belägen. Mm. Då är det inte svårt att se det så. Nej, och om nej. Nu befolkningen och folk och fä inte ska gömmas i skogen, eller kanske om man maten ska bli så ohemult dyr så den går knappt att köpa för pengar längre. Då kan man väl säga så här, då ligger det ju i farans riktning att folk kommer ta saken i egna händer, det vill säga bössan, och ge sig ut och försöka tillskansa sig några biffar. Faktiskt. Ja, och det kanske man sätter P för det då. Så gott det går i alla fall. Mm. Och då kan ju man också passa på att lära jägarfolket lite grann om värmekamerors effektivitet i dags dato och sådana här grejer. Ja, det kan komma som en överraskning för många hur avancerad tekniken faktiskt är. Det är inte bara telefonerna som går. Nej, det är kroppsvärme går faktiskt att se teknik. Ja, det är ju ganska så. Känsliga apparater. Mm. Det är väldigt märkligt det här alltså. Måste jag säga. Det... Ja, jag säger inte emot. Det är märkligt. Det är ingen snack om det. Sen kan man ju tycka att det är löjligt. Man kan inte säga att det här händer varje dag. Nej. Kan man ju... Men det här skådespelet är ju bra tilltaget om man säger som så just nu. Mm, vilket man kan väl... Ja, det kan man ju se som en betygssättning på den allmänna förståelsen. Ja, det kan man ju säga faktiskt. Ja. Och det är ju inte stort då. Då är det inte femma här. Nej, det är ju inte det. Betygssystem. Mm. Ja. Och det verkar pågå någon drive också om det här med socialtjänsten och beslagtagna barn, höll jag på att säga. Men, och socialtjänstemännens roll i de här vårdbolagen. Och, det verkar jättekonstigt alltså. Det verkar rent ut sagt helkorrumperat. Ja, alltså när det sitter socialtjänstchefer och ägare och delägare i missbrukarhem och eller sådana. Vad fan ska du säga? Men tänk om de resonerar likadant som den här AP-fond. Inte skulle de. Nej. Det skulle ju vara för jävligt alltså. Men nu kommer det så att ingen har sett det, upptäckt att det är så då? Ja, men det har de. Det är inte, det är fel fråga. Jaha. Frågan är, hur kommer det sig att ingen säger något? Ja, hur kommer det sig? För alla vet om det. Ja, det kanske är så. Och det är just därför, hur kommer det sig att alla vet om det? Jo, för att alla är medskyldiga. Och när alla är medskyldiga så är det ingen som är så där gupig på att kasta den första stenen. Ja, men så kanske det kan vara. Kanske. Ja, jag vet inte, men du kanske har fått värmeslag också. Så kan det också vara faktiskt. Det är drövligt man där nere. Jag vet inte, värmen skålar kanske bort alla excesser och överflödiga ord. Jag tog fram en gammal fabel, den här gamla fabeln om landet Falukorven idag. Mm. Mm. Och den passar så bra med de här grisarna. Svinen alltså. Yep. Och
på vänster i bilden där man ser på ingressen här, då ser vi en annan kille som också visar sig vara lite grisig. Men han har faktiskt haft gloria under hela den tid jag har känt till honom, nästan. Eller så kan man vända på det och säga så här. 2008 så skrev jag ett litet alster om det där. Alltså det är rätt länge sedan. Alltså. Och då var han faktiskt, då var inte han presidenten. Alltså. Nej. Och hans finansiär Resco där. Mm, som torska. Mm, han gjorde ju det. Gjorde jag. Men landet Falukorvien, det var ett konstigt ställe alltså. Ja. Och det är ju också nu helt fantastiskt när Ebba Busch då säger att Falukorven är för dyr så att servera sig skivor nu för tiden. Ja. I landet Falukorvien. Mm. Men ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Faktiskt. Ja. Ja, den är ju lång och hemsk den här, så den vet jag inte om vi ska läsa upp. Och den har jag dessutom publicerat 10 miljoner gånger. Så det. Ja. Men läs gärna den alltså. Det är bra att veta. Ja, exakt. Jag tänkte ju säga det. Läs den, ni som tittar på detta. Den är väl värd att läsa. Har ni läst den förut, läs den en gång till. Den är värd det. Ja. Faktiskt. Sådär alltså. Ja. Verkligheten står för dörren alltså. Och det kan vi inte göra så mycket åt. Och idag så går Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter ut då på varsitt håll då lite grann. Men i samma ärende då skulle man väl kunna uttrycka det som att försvara underlivsporslinet med ättelägg då. Men vad roligt. Tror jag. Ja, det var jättefint alltså måste jag säga. Det blev lite avundsjukt. Tjusigt liksom. Ja, och men nu, ja, nu delar jag bara in länkarna där för att visa att det var långa draper också de där. Mm. Så jag tyckte inte det var värt att... Och DN skriver som rubrik, alltså jakten på Hunter Biden, presidentsonen som riskerar åtal och Biden hotas av riksrätt. Rakt i Trumps narrativ, säger man då här. Ja. Ja. Jag vet inte, det kan ju vara så kanske. Men det kan vara så också att de är väl lite snett på bollen. De verkar inte vilja kännas vid det här att någon riksrätt och så mot någon som inte är president är liksom inte aktuellt. Men det kan de ju inte skriva någonting om, för då erkänner de ju i så fall att han inte är president. De närmar sig mer och mer placeringen där. De kommer stå rygg mot rygg med varandra. Mm. Och det enda de kan göra då det är att vända ut och in på sig själva och visa vad de är för någonting. Det är själva grejen i det här nu. För det finns nämligen inget annat ställe man kan möta sig själv på än i sig själv. Precis. Det är bara så. Ja. Ja. Och vet du vad, nu kryper det fram att bilföretag kan sälja data om ägarens sexliv, så noga är vi kartlagda genom de moderna bilarna. Underbart. Jaha, men tänk att ingen har kommit på då att utnyttja det här ordentligt för egen vinnings skull. Ja, det är ju tur för oss allihop. Att ingen har gjort det. Men det måste väl ha funnits ett syfte med allt det här. När man etablerade de här så såg man inte liksom riskerna i att man skulle liksom använda det här på ett tokigt sätt. Någon skulle kanske komma på det. Ja, eller kanske var det så att det var själva syftet med hela prylen. Det är ju antingen det ena eller det andra. Eller? Ja, men lite så va? Mm, faktiskt. Ja. Och sådana frågeställningar är alltid trevliga. Eller? Det är antingen det ena eller det andra. Ja. Faktiskt. Och sen, alltså. Ja, och sen får man ju fan tänka här. Och Stefan Löfven, han är lite lik den här AP-fondsnubben. Jag tycker han är lik den där och den cirkulerar ju den bilden lite i den. Men det finns ju en fisk. Ja, alltså, just det. Ja, han ser faktiskt ut som en fisk. Och han gick från politiken till ett jobb som rådgivare på konsultfilmer Rud Petersen. Det möttes av kritik från ledarsidor och debattörer som menar att Löfven sålde ut kontakter och insyn i statsapparaten till högstbjudande. Jag vet inte, vad är det han säljer egentligen tror du?
Vad är det han kan sälja? Kontakter. Ja, eller hanteringen av statsförvaltningen kanske. Ja, han kanske känner någon inom det här regeringskansliet. Ett par stycken kanske. Det är inte otroligt. Nej, det är det faktiskt inte. Det kan mycket väl vara så att han känner någon. Han har ju suttit en stund i de där sammanhangen, så han kanske har lärt känna någon. Eller kan det vara så här, tror du, att när man har suttit i de här sammanhangen en stund, så hamnar den typen av tjänstemän som är liksom som klippt och skurna för uppgiften? Tror du man kan ha tänkt så? Det blir ju så att över tid så utkristalliseras vilka som är lämpliga för vad. Ja, precis, ja. Alltså. Och det är detta oberoende på vilket perspektiv. Men i USA har de inte riktigt samma system. Där åker hela jävla administrationen åker ur, alltså. Mm. Ja, det är konstigt. Undrar varför vi inte har det här. Tror du det kan ha någonting att göra med Stockholmsbyråkratin, kanske? Nej, jag tror mer det har att göra med att vi är så jävla ärliga, det här landet, och så altruistiska. Mm. Jag tror det har mer med det att göra. Ja, det har du nog rätt i faktiskt. Och Stockholmsbyråkrati, ja, det ser jag mer som, vad ska man säga, omvärldens avundsjuka på vårt välfungerande system. Mm. Ja, precis, alltså. Det är som Robert O'Brien sa, det handlar om det svenska rättssystemet som bär upp det här också då. Ja, alltså, det handlar alltså i ren och skär prosa på riktig svenska, alltså. Så, då blir det någonstans här att antingen ska hela världen göra som vi gör, eller så ska vi... Får vi anpassa oss? Ja, jag vet inte vilket det kan vara. Alltså. Jag tror fan Robert O'Brien var här för ett studiebesök, helt enkelt. Jag tror han var där för konsert, eller var det inte det? Nej, jag tror han var här för att studera vårt rättssystem och så springa hem och tala om... Ja, men det, för Trumpen, hur bra det är här, ja. Och de borde ha ett liknande. Ja. Hur som helst, man får tycka vad man vill, tycker Stefan Löfven, när han vet vad han gör. Och jag ser mig i spegeln och jag har ingenting att skämmas för. Där behöver han faktiskt inte ens ljuga, för det kan ju vara så att Stefan Löfven har fått oemotståndliga erbjudanden sedan lång tid tillbaka, va? Har det här hållit på länge? Så och vi kommer fram till det här när vi börjar resonera kring det här med Barack Obama, tillsättningen, Nobelpriset och ja, den här intervjun som Tucker Carlson gjorde. Mm. Det måste rimligtvis ha varit så att säkerhetstjänsterna visste om det här, alltså. Ja. Mm. Och ändå slank han liksom igenom. Ändå blev det som det blev. Ja. Och han kallades väl, hans kodnamn var väl vad det var också. Renegade, tror jag, va? Överlupan. Ja. Snudd på förrädare, va? Mm. Ja. Och Stefan Löfven, som är ordförande för Europeiska socialdemokratiska partiet och ordförande för Palmefonden, och ja, och han utesluter inte att ta uppdrag i bolagsstyrelse framgent här då. Nej. Och han tänker inte ställa upp i EU-valet, alltså. Nej, det är inte aktuellt. Nej. Jag tror inte det finns något EU-val så faktiskt, om man ska vara ärlig. Men det kanske finns det, fan vet också. Vad vet jag? Jag tycker det är lite synd att han inte ställer upp i EU, eftersom tydligen så är ju svenskar och nordbor, de är ju snudd på utrotningshotade. Det är EUs institution, jag fick ju höra häromdagen. Så. Ja. Men ja, han vet för bättre vad han gör bäst nytta. Mm. Och ja, det här som händer nu, den polära världsordningen som bara vittrar sönder. Mm. Ja. Och det här går ju långt tillbaka i tiden. Det går tillbaka till 1600-talet åtminstone. I den här formen och tappningen. Men sen har det raffinerats under tiden då. Mm. Ja. Om man följer banken och banksystemen, då kommer vi ner till 1100-talet utan problem. Ja, och
informationsövertaget blir en brottsrisk, insideraffärerna med ICA där, livsmedelsindustrin. Mm, det är dagligvaruhandeln kan vi väl säga egentligen. Mm. Visst. Sådär. Visst. Dagens juridik. Det verkar liksom på något vis konvergera rätt ordentligt i det där. Well. Men det är ju sak, det är ju mycket problematiskt för medierna det här att hantera. Och därför delade jag en länk från Daily Mail ursäkta i förrgår, där man då flaggar för den här intervjun som Tucker Carlson har med den här vad ska man säga, bedragarartisten kallar man han för då i det här, och ja, vad ska man säga, Larry Sinclair heter han, och det där är ju liksom en riktig soppa alltså. Och den har man sparat på. Och, det här och dessutom kan man kan nog säga att den här Larry, han är bara den första lilla, nu har de tänt stubinen med honom. Det kommer mera. Oj ja. Oj, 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 oj. Det gör det. Ja. Och när man inte har bevisning då säger ju de, men vänta lite då får vi se. Just därför kommer han först kanske. Det är hans ord bara. Och det går inte så bra för Joe Biden i residentskapet alltså. Nej, tycker jag. Och det är inte meningen heller naturligtvis. Nej. Ja, men dra iväg till Alaska den 11 i nionde. Ja, men fine där alltså med att låta Kamala Harris bli president. Det har vi sagt, det är ju en drömscenario alltså. Sådär. Och sen tar man in då Michelle Obama som huvudpretendent för 24-valet där då. Om vi nu kommer så långt, men det vet vi inte. Nej, tror du det? Nej, jag tror inte det faktiskt. Faktiskt inte. Ja, nej. Jag tror ingenting inte. Om det. Nej. Och andra sidan, med det sagt så man kan väl säga, blir det rättegång för Trump där han måste lägga fram bevisning för varför han säger att det är våldfusk, då blir det väl inte så mycket våld, men om det inte blir någon rättegång så kan man nog fan dra det hela vägen dit kanske, vi får se. För nu är det många jurister borta i USA som tydligen säger att det kan inte bli liksom en rättegång så tidigt på allt i material. Nej. Vi får se vad som händer. Ja, men så. Det, ja. Men det lever intensivt fram till november 24 i alla fall. Det är det helt kan man jävla säga. Givet. Jag tror inte att måndagen är någon sådär Ingen vilodag. Ingen vilodag, nej. Precis. Nej, inte den här måndagen är absolut ingen vilodag. Och den här dömde bedragaren då, som dömdes 1986 och efter det inte har någonting på sig då. Ja, och det var ju småskit alltså. Ja, han har alltså då haft då information om att de rökte crack ihop och hade sex med varandra ett par gånger då. Och ja, det här försöker då Daily Mail försvara. Och det blev väl inte så där kanske jättebra. Och sen är det där som vi var inne på förra gången tror jag. Men när Tucker Carlson säger en sån här grej nu. Mm. Med 100 miljoner följare eller vad det kan röra sig om. Och ska dessutom intervjua nu Obamas brorsa. Han följer upp den här intervjun med en annan intervju. Och när det här kommer då är det alltså, då kan man säga så här, då är svenska medier, kliver de in på banan och börjar försvara Biden. Han är ju liksom redan ute i urspelet alltså. Han finns ju inte längre i den meningen. De är inte riktigt på samma spelplan längre. Nej, de är liksom någon annanstans och spelar nu. De är hjälplöst jävla. Och man kan säga att för att dra ut på det här spelet nu då, för att det inte ska bara bli liksom så och bara kognitiv dissonans av alla
av all lucka som blir liksom. Mm. Mm. Då kan de ju fylla ett skäl liksom. Oh. Det känns som att det kommer att vara två täter med information och det kommer att vara ett flöde från den ena täten till den andra. Och tills då den här allt tunnare täten helt klingar av. Det måste vara det smidigaste sättet tills den så att säga sugs upp i den andra. Kan man få det att bli så ska man gå på det. Det hade jag gjort. Ja. Det är som du säger, det är det smidigaste sättet jag kan tänka mig att desamera. Mm. Och då kommer vi till den här frågan nu då, som reser sig som en jävla fyrbåk liksom. Mm. En sån här vårdkaselinje nästan. Vem är det som egentligen, vem hade kontrollen över Barack Obama när han tillträdde? Vem hade makten att göra honom till president helt enkelt? Det är kanske inte, just den frågan kanske inte är så där jättesvår. Men hur var det med dem då som hade den makten? Hade de verkligen makten? Bra fråga. Det kan man väl säga. Mycket, mycket bra fråga. Och jag la upp en liten bild där på Greta Thunberg, Microsoft och YouTube. Alltså vad har de gemensamt för någonting egentligen? Mm. Faktiskt. Ja. Minsta gemensamma nämnaren. Mm, det kan man säga. Den är alltid bra att kika efter. Ja. Faktiskt. Mm, vad kan det vara? Brus och signal. Ja, de tog ju bort den här filmen YouTube också. Filmen? Ja, på hans Sinclair. Han la ju upp ett YouTube-klipp. Ja, just det. Det säger han i intervjun. Ja. Mm. Undrar om det finns kvar. Någonstans finns det kvar. Helt jävla säkert. Så är det. Mm. Du, tänk om det till och med finns mer bevisning. Oh, tänk om. Ja. Det vore tänk ju om för de här... ärligt för jävligt många. Ja, tänk om de här grejerna som han frågar om man vill ju ha telefonlistor och så av folk. Tänk om de här grejerna finns dokumenterade. Mm. Som sagt, det vore ju för ärligt för många. Ja. Man säger så här, om man sitter i position som man motverkar det här, hade man sett till att det var så då? Det kanske man hade gjort faktiskt. Om man kunde, troligtvis. Men med facit i hand då, Conny, så här. Alltså, man kan inte med bästa vilja i världen säga att den här tillsättningen av Barack Obama är just verkligheten idag. Alltså, det kan inte ses som någon veritabel succé inför vad som komma skall. Alltså. Då får man vara riktigt svensk om man tycker det. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Så nej, igen, det är en oerhört bra fråga att ställa sig. De som hade makten att göra Obama till president. Ja, och så blickar ju då... Blev de tillsagda eller var det eget initiativ? Ja. Han hade inte ens varit president i ett år alltså innan han fick Nobelpriset. Mm. Konstigt, och motiveringarna var ju magnifika alltså. Ja. Det enda man egentligen kommer ihåg, eller som jag kommer ihåg, jag var inte så egorintresserad då. Men man kommer ändå, det gick ju inte att missa Obama, och det var ju hans slogan, det är hope and change, eller change and hope. Eller, Men det var liksom allt. Jag noterade en intressant grej på den här wikisidan med, och det här var väl en SVT-länk, vad tror jag förresten, så var det nog. Ja, just det. Och där står det så här alltså i den här gamla artikeln. Många drog efter andan när det stod klart vem som tilldelas Alfred Nobels fredspris 2009. USAs president Barack Obama belönas för sina extraordinära insatser för att stärka internationell diplomati och samarbete mellan folk. Lustigt nog tycks det vara att han lyckas precis med det omvända. Presidenten väcktes innan gryningen i Washington av Vita husets talesperson Robert Gibbs, som ringde till presidenten med beskedet om fredspriset enligt Reuters. Presidenten känner ödmjukhet och att bli utvald av kommittén, sa Gibbs. Och en av Obamas närmaste rådgivare, David Axelrod, och han hade ju kontakt med den här Sinclair, den där.
Ja, det var han. Ja, just det. Konstigt alltså. Och kommenterade då omvärldens förvåning över valet med att svara att omvärlden var förvånad alltså. Då säger han det vi också. För då känns det inte det liksom som att de har uppfattat att det där är lite för mycket alltså. Det där kommer inte bli bra. Det hade vi inte tänkt på. Fan också. Det känns som någon insåg att fan, det är en säck som landade i en påse här nu. Det känns lite så. Ja, definitivt. Men så här i nådens år 2023 när man har tillgång till kan se bakåt, absolut. Ja. För det kommer inte att bli bra med det här. För världen blir det bra med. Nej. Det kommer inte bli bra för det system som har rått länge och råd. Nej, det här kommer inte bli så bra för det, nej. What? Ja. Och 2008 dök den alltså upp, den här Resco-affären. Mm. Och samma dag som det här skrev jag då 2008 då på bloggen. Mm. Och samma dag som Barack Obama blev det demokratiska partiets presumtive presidentkandidat förklarades så att en av Barack Obamas främsta finansiärer, Tony Resco, skyldig till 17 punkter av politisk korruption. Resco är affärsman från Chicago och var Barack Obamas första fundraiser. Deras samarbete går ända tillbaka till 1995. Resco var också inblandad i de här, vad heter det, limousingrejerna. Mm-hmm. Tydligen då, enligt den här Sinclair. Mm. Då Obama kandiderar för delstatssenaten i Illinois. Chicago Tribunes politiska ledarsida inledde en artikel 05-06-08 med frågan om huruvida Obama, om han blir vald, inte kommer att benåda sin medelsinskaffare och personliga fastighetstrollkar Tony Resco. Så de flesta vuxna med minsta bildning vet, men tydligen inte låtsas om, så är Obama uppbackad av Daley-familjen från Chicago. Trots detta har så han drivit en personkultskampanj bunden vid tanken att han skulle vara den politiska reformens ärkeängel, inte någon jävla gangsterspringpojke alltså. Handlingen har nationellt i USA beskrivits som Camelot och Obama som, eller som Camelot och Obama som gossekungen, konungen, som krönts av Ted Kennedy. En historia som är så dunkel att rimligen endast barn borde kunna tro på den. Ändå efter Resco-domen fokuserades det till slut på den riktiga Chicago, inte på sagan. Dagens dom och Obamas vänskap med Resco tar upp allvarliga frågor om huruvida han har det rätta omdömet för att tjäna som president. I samband med Hillary Clintons tal i lördags då, när den här skrevs då, där hon avbröt sin kampanj för att istället stödja Barack Obama, där släppte nog greppet för de som önskar fredliga handslag som metodik alltså. Det är någonting större bakom alltså. Mm. Någonting dunkelt. Det, jag tror det är blågult, Conny. Du, alltså Chicago. Ja, jag tror det. Mm. Al Capone. Ja, jag vet. Tant Birgitta han köpte hans hus. Va? Tant Birgitta. Ja, vet jag. Men det var inte det. Utan Al Capone där han... Ja. Han tog över ett imperium mer eller mindre. Ja. Det var så att han byggde upp så mycket själv. Nej. Det fanns ju någonting. Ja. Ja, fanns inte någon Lundin där också, tror jag? Exakt, ja, en Lundin. Därmed inte sagt att de var släkt, det vet jag inte. Men vi kollar upp det. Men... Ja, jo, men det tror jag de var. Faktiskt. Ja, det kanske de var då. Ja. Jag ska låta det vara osäkert. Ja, det kan vara ödesnyckor. Ja, vi kan i alla fall konstatera att Chicago är ju gamla klassiska svenskmarker. Det var faktiskt världens andra största stad till andelen svenskar ett tag. Ja. Stockholm var den enda staden i världen med mer svenskar ett tag. Ja. Den stad som hade mest svenskar var, eller andra mest, det var Chicago. Mm. Ja,
kopplingarna finns det. De är nästan lika starka som till Delaware. Ja. Men Delaware var ju inblandat i det där med den här crackrökande älskaren alltså. Mm. Mm. Konstigt alltså. Och regeringen helt plötsligt, företagens regelbörda administrationskostnader ska begränsas genom att man ja, inför regler om lättnader om regler. Ja. Du kan läsa det en gång till om du har lust. Ja. Ja. Mer regler och mindre regler, det är jävligt bra alltså. Ja, det är som frihandelsavtal. Ja. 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 Det är speciellt alltså. Det är mycket. Men igen då, som sagt, det här systemet alltså, det är gjort för att du ska fuska i det. Du är tvungen att fuska i det. Därför fuskar alla, och alla vet om det, och därför säger ingen annan. Och de som, så att säga, ja, så är det ju liksom. Mm. Sen är det ju också, jag diskuterar med ett troll som jag har på min sida. Han åker runt lite här och där, du har blockat honom. Jaha. Men ja, och liksom jag hårdrar det då. Man säger, vad gör det här systemet oss till? Gör det oss till köpetöser eller slavar? Eller finns det tredje alternativ? Ja, då vill de gärna ha tre, men jag är arbetare liksom. Men du kan kalla det arbetare för att slippa möta ditt eget självförvakt om du vill alltså. Det är inga, men du arbetar för att få tillgång till någonting som några få skiter ur tomma intet och skuldsätter hela världen med i underbotten. Men du är en arbetare, du är ingen slav. Nej. Du är ingen köpetus, du är en arbetare. Ja. Så kan man se på sig själv om man vill i det här systemet. Tysklands finansminister säger att de har ekonomiska problem. Så oväntat. Var tog han det i luften bara? Det tror jag. Han bara hittar på. Ja, jag tror också det faktiskt. Och jag tror faktiskt inte det har någonting i grund och botten med någon jävla skuldmättnad att göra. Nej, absolut inte. Jag tror det är Putins fel. Ja, exakt. Alltså. Det blir lätt alltså. Ja. Ja, det är lite lustigt alltså. Tänk om någon har det där YouTube-klippet och ja, Microsoft och YouTube där släppte bara liksom in någon i hans dator. Ja, just det. Så. Ja. Undrar vem det kan vara. Det kanske står i den här Swedish Kings of Cyberwar. Kanske finns någon ledtråd i alla fall. Ja. Själva artikeln i sig kanske en ledtråd. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju märkligt det här. Mycket märkligt. Faktiskt. Mycket märkligt. Men det som är mest märkligt igen, och det är väl nu när det konvergerar och drar ihop sig. Många människor blir ännu mer själv, ännu mer egoistiska. Det blir ännu mer bara jag har så jag klarar med. Ja, men det är ju lite typiskt där. Det går inte att ta ner flaggan nu när det har varit så här. Alltså man har, nu har det gått för långt. Mm. Nu har det gått för långt. Alltså. Ja, så. Har man spikat in sig ett hörn så sitter man fast. Ja. Ja. Och det här med att Obama kommer nu, alltså det är för att det kommer bli en förskjutning eller ett skift då, eller en polvändning eller om man ska säga inom demokraterna i det här. Och den här Larry Sinclair då som var intervjuad av Tucker Carlson, han har som sagt berättat då hur de hade rökte crack och hade sex i en limousin då. Och det här har ju han fört fram då liksom under lång tid. Ja. Sådär, men och ändå, och då har de också liksom, det har krypit fram på olika sätt och att han har hållits under uppsikt då för det här. Det enda som förvånar mig egentligen med honom, det är att han fortfarande lever, det tycker jag är skönt. Om det nu är sant, det är han där. Ja, det kan man ju tycka är skumt då. Så om man kan ta det som en indikation på att det kanske kan inte var helt frivilligt som Wallenberg och arrangerade.
Nej, men lite så va. Någonstans går ju gränsen. Och att han kommer just nu med Tucker Carlson. Jag är helt säker på att Steve Mnuchin är tillräckligt bra dramaturg för att få ihop det här alltså. Ja, och inte minst om han har tillgång till hyfsad datorkraft. Ja. Då blir det, ja. Det. Som jag sa i onsdags, det blir ett fyrverkeri det här troligtvis. Ja. Och frågan är väl då hur, det finns ju en aspekt som är lite sådär speciell i det här. En? Ja, men ja, visst, en, ja. Vi tar en sådär. Och det är ju det här med Michael eller Michelle Obama. Ja, för är det så att Michelle Obama eller Michael Obama då, eller vad man väljer att kalla sig för, en man, ja, då har ju näppeligen ungarna tillkommit mellan Michelle och Barack. Nej, så biologiskt, det är ju våra. Ja. Och då jag tror på naturlagarna. Då är det väl ändå så att då har de ju fått ungarna någon annanstans ifrån. Ja. Helt uppenbart i så fall. Vad kan det vara, tror du? Ukraina? Nej, det tror jag faktiskt inte. Nej, men man kan väl säga att adoptionscentrum är väl ingen dålig? Nej, absolut. De kan ju ha sökt i Delaware, menar jag, och sen har de fått tag i svenska adoptionscentrum. Så skulle det kunna vara. Faktiskt. Har inte vi en barnhandlare som statsminister förresten? Jo, förresten. Ja, fan. Så var det va? Kan det vara någon sån grej? Alltså att någon vill liksom skapa en optik liksom, så att folk kan se liksom, att hur saker och ting förhåller sig till varandra? Det kan vara så. Det behöver inte vara så, men det kan vara så. Ja. På tal om optik förresten, så jag delade igår kväll ett fotografi på barnhandlaren från hans egen Facebook-sida. Men det var där han hade så litet huvud där, tycker jag. Ja, exakt. Ja. Vad stod det? Vad stod kaffe gav? Han var jävla udda foto. Men ja, ett par stulna ungar. Michelle Mann. Ja, det finns ju inga bilder på honom, när Michelle är gravid, vad det verkar. Alltså. Nej, jag vet inte det där. Ja. Jag tror det var Erik Trump som fick den frågan i text. Ja, just det. Ja. Han såg något i stil med att jag får inte svara på det där, men visa mig gärna en bild på när hon är gravid. Så. Ja. Det är ingen som har sett sådana bilder ännu. Men de kanske finns någon med, vad vet jag. Det kanske till och med finns förlossningsfilmer. Jag har ingen aning. Sen är det där med... Och det vet jag att jag reagerade på jävligt mycket med Donald Trump. Alltså. Jag tyckte det var jävligt klumpigt gjort. Alltså. Med det här med födelsattesterna. Alltså. Det måste han fan kunna hålla näbben stängd runt. Men då hade det är klart inte riktigt idén... Jag hade inte riktigt idén om att det skulle vara så illa. Med Obamas. Det hade jag inte. Och om det dessutom visar sig att han är då aldrig har varit amerikansk medborgare i den meningen. Och att han är en CIA-tillgång, det får vi nog anse som klarlagt numera. Och därav det här med att han klarar sig undan med Resco och så vidare. Samtidigt har det då funnits en falang inom CIA som har så att säga vetat hela tiden vad det långsiktiga målet är för utvecklingen. Och det har ju varit och man kan väl säga så här att ur ett historiskt perspektiv över CIA:s förehavande då ända sedan OSS-tiden, andra världskriget och det här via då Allen Dulles och så vidare fram till Kennedy och Kennedy-morden och Warren-kommissionen och det här framöver Nixon och så vidare och Reagan till idag då. Jag vet inte riktigt här liksom vad man ska säga liksom hur långt var vad här egentligen. Kan det ens vara på något annat vis än att det har varit
jävligt kontrollerat sen George Bush åkte till huset med sjörövarflaggan på. Nej, det ter sig svårare och svårare att tro det. Och då är vi ju i början på 90-talet alltså. Mm. Mm. Ja. Och det är väl inga orimliga tankar om man nu betänker det här systemet, hur lång tid det har haft på sig att etablera sig. Men ja, men det var precis fysik, va? Ja, exakt, det var det jag skulle komma till. Alltså. Om vi då tänker oss att John Foster och Allen har gjort faktiskt det bästa de kan. De var de värst och sämst dumma spelare på jorden. Visserligen var det någon annan som betalade gaget, men ja. Mm. Ändå. Ja, ändå då. Ja, precis. Ja. Ja. Så. Men det var de som var dummast spelarna på banan. Liksom. Mm. De hade ju lön från någon, men ja, de var dummast att bestämma. Ja, ja. Ja, det där är speciellt alltså. Hyfsat. Och det här med vad ska jag säga, regeringskansliet, 5000 man alltså. Och det är ju konstigt att det har blivit på det viset. Och USA har ju sådär inom senat och kongress att det finns liksom inga begränsningar på hur länge en ledamot får vara med i beslutsfattandet och lagstiftande förvaltningar, församlingen, förlåt. Och är det riktigt lämpligt där? Det är jag inte helt övertygad om. Det verkar inte så om man tittar på den här AP-fonds-snubben alltså, som vi börjar med. Det verkar vara ett mönster som går igen. Var kommer allt därifrån, tror du? Nu måste ju ändå vara så att centralbanksidén, så att säga, den koktes ju fram någonstans i alla fall. Så där. Och det uppstod först någonstans och så vidare. Så det var det stormaktstid som spred ut. Så, sen sjönk det bara ner under jorden och var borta liksom. Sen var det ingen stormakt längre. Åh, nej, Sverige, ja, Sverige förlorade en massa territorium och krympte och samtidigt så växte. Mm. Centralbanksystemet. Ja, jättekonstigt ju. Ja. Udda. Faktiskt. Och Donald Trump har tidigare lagt ett förslag då på att det ska vara tidsbegränsat hur länge man får sitta i senat och kongress. Och jag tycker nog att den här jävla förvaltningen alltså, som vi har regeringskansliet. Ja. Ja, men är det någonting som är mylla för korruption så är det tid. Mm. Naturligtvis. Men du, allvarligt talat alltså, vilken jävla statstjänsteman i det här landet sätter sig på tvär mot regeringskansliet. De är få. De lär inte om ens någon. Det lär inte och man kan väl säga att de som gör det, de är inte statstjänstemän så länge till. Så. Nej. Om du vill så. Det är... För det är också någon, det finns ju naturligtvis människor genom historien som faktiskt har ställt sig upp och sagt saker och ting. Och man kan väl säga att då har ju naturligtvis systemet svara. Mm. Man kan också säga, ja, men det är ju lite grann så det är. Alltså. Ja, det är ju liksom egentligen den enda mätpunkten som gills riktigt. Så. Ja, lite grann så. Hur om inte systemet har lagt energi på motarbetare där, så har du fan inte gjort bra ifrån det. Helt enkelt i din egen motverkan av systemet. Det är inte svårt alltså. Har de inte gett sig på jakt efter dig personligen, ja. Mm. Då har du personligen inte gjort något. Så jävla mycket avtryck. Nej, som de tycker är värt att bemöda sig det minsta så, för. Alltså. Det är inte så. Alltså. Nej, det är så. Det är helt säkert så. Alltså. Mm. De gör vad de kan. Liksom. När det väljer allvar. När du tycks att det behövs. Då får man uppmaningar av ekobrottsmyndigheter när man vill ha ut utredningsunderlag och annat då på anmälda brott av åklagare eller konkursförvaltare då. Mm. Och sådär att nej, det får du inte ut. Och överklagandet på det kan du skicka till Molum, alltså landet mellan fantasi och verklighet. Mm. Det är höjden av arrogans skulle man kunna säga. Men annars sen ska jag vilja vara ärlig och säga så här, eftersom du har ju kvar det var övertydligt alltså. Då känner man någonstans ändå det här är. Det kanske var någon som tänkte redan då att här ska han få ett trumfkort han kan ha. Ja, men lite så. Ja, ja lite så. Ungefär alltså. Ja. Ungefär. Ja. Och... För igen, som sagt, alltså, hela det här kittet med Obama verkar alltså vara en säck. Ja. Som stoppades i en påse. Ja. Ja, och nu är den här posen framme och nu ska säcken öppnas. Och Bush-familjen är ju fantastisk alltså, det måste man ju säga.
Det får man. För om man går tillbaka då till då Washington-förhandlingarna, Bosch-affären och de här grejerna. Mm. Och Dahl-familjens försvar och familjen Wallenberg, de här personerna. Då kan, där kan man ju nästan inte missa vilka det rör sig om. Det är fyra personer liksom. Ja, så det är svårt alltså. Men ja, då fanns det ju också en Bush i det här. Det var Prescott Bush alltså. Mm. Och han... Gamle farfars. Ja, ja. Han var väl lite sådär... Ja. Han hade rymligt samvete. Ja, farfar blir det väl i alla fall. Ja, men ja, alltså ja, frysning, och sen fick han tillbaka allting och det vart ingenting och ingenting i Nürnberg och såna där grejer. Nej, han klarade sig bra med tanke på vad han hade gjort. Ja, det är konstigt alltså. Och Morgenthau var inte alls irriterad, eller var han kanske lite irriterad då? Ja. Ja, ja. Ja. Och trots det här då så visar då FBI och justitiedepartementet liksom en anmärkningsvärd fänad. Alltså de gör ingenting. Kan det vara det som är meningen? Vad har vi sagt om det där? Har vi sagt så här, vad ska vi med dem där till? Mm-hmm. Det tror jag vi har sagt några gånger. Det har hänt. Kan det vara en grej för kanske fler länders befolkningar att tänka lite på? Skulle kunna vara. Nu har ju visserligen inte militärerna uniformer kvar och går runt i Pride-tåget med, va? Och, så nu får de ju gå i civila kläder, de ska gå i Pride-tåget kanske. Kan det vara därför de har tagit in dem också, jag vet inte. Men, kanske får köpa sin egen term. Ja. Ja, konstigt i alla fall allt det här. Ja, det är speciellt alltså. Speciellt är det. Mm. Det får man fan säga. Ja. Och den här Donald Young då, som man har pratat med, som blev skjuten bakifrån i huvudet innan jul. Det var också konstigt alltså. Mm. Verkligen märkliga grejer. Jag undrar det om det är så att den här jävla inspelningen eller dokumentationen har pågått. Oj, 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 vad det kan vara. Det har pågått sen, ja, sen internet i alla fall. Ja, det kan man nog säga i alla fall. Ja, det kan man säga. Ja, alltså jag misstänker att det finns nog ingen elektronisk kommunikation som inte finns. Nej, men så faktiskt. Ja. Ja. Det finns någonstans. Ja. Faktiskt. Mycket speciellt. Och det kommer komma massor om de här människorna som heter Obama. Ja. Ja, men det är ju flera år sedan redan det sades, om du tyckte Watergate var stort. Vänta på Obamagate då. Mm. Och nu, som sagt, nu har det dratt igång. Obamagate. Mm. Jag tror det kommer handla väldigt mycket om Obama faktiskt. Under ganska lång tid nu, ja. Ja, resten av året. Ja, så kan vi säga. Helt klart. Ja. Det, så är det nog. Barack Obama alltså varit och är en av CIA:s medarbetare i det här. Mm. Det är ju speciellt det här med Benghazi-gate. Den här sagan om den här videofilmen som väckte så ont blod och ledde fram till den här Stevens död och den här SEAL Team-historier och konstigt det där alltså. Mm. Det finns massor, och sen kan du alltid, alltså du kan ju koppla det till allt annat också. Ja, så. Det är en liksom, enorm historia det här. Alltså. Ja. Det är globalt. Det är globalt. Ja. Det blir inte större. Ja, och det verkar ju som att Obama spenderade uppemot $65,000 av skattemedel för att flyga in pizza dogs från Chicago till Vita huset. För att de skulle delta i en orgie. Och det verkar ju väldigt sådär... Osmakligt. Ja, men jag vet inte ändå. Alltså det... Nej, alltså det cirkulerade ett meme för några år sedan som jag tyckte var... Ja, så jag får instämma i. Det stod att Pizzagate aged better than Russia Gate. Ja. Russia Collusion Gate. Och så
Men Russia Collusion Gate, ja, det är ju bevisat vad det var. Det var FBI och faktiskt. Ja. Jag hade ett minne om de som var, om det var två eller tre år gammal, som Trey Gowdy. Där han förutspådde att den här utredningen som Durham gjorde nog skulle komma fram till att det var FBI som och CIA som... och så blev det. Så blev det, ja. Ja, och Trey Gowdy, han lever nog fortfarande. Ja. Ja, det tror jag. Och han kommer nog ihåg fortfarande. Mm. Vi får se. Han och Lindsey Graham måste bli ett radarpar i en amerikansk militärdomstol, alltså. Ja, visst, absolut. Sätt gärna dit Powell och Kavanaugh också. Så. Mm. Det kan nog bli livat luckan. Ja, det är faktiskt så, alltså. Ja. Ja. Ja, det är speciellt nu, alltså. Och, mer speciellt än någonsin och mer speciellt kommer det bli. Carrie Lake har fått rätt när det gäller 200 000 valsedlar och att Maricopa County har, så att säga, inte betett sig som man ska göra med valsedlarna och deras signaturer. Det är konstigt. Och då kan man ju tänka på det i ljuset av att vi har ingen som helst möjlighet att verifiera vem som har röstat på lag. Alltså, vi har ju valhemlighet. Och det är det ju, men vad fan, är det verkligen en demokrati värd namn? När man som individ känner att det är väldigt viktigt att ingen får reda på vad jag röstar på. Mm. För då kanske de kommer att jaga mig. Men hur kan man vara så jävla dum i huvudet som man tror att om det är så, så skulle de släppa fram någonting annat än någonting de själva kontrollerar. Men nu får de för fan ändå ge sig, tycker jag. Alltså. Det man kan jag inte vara hur dum i huvudet som helst, alltså. Nej, det kan man faktiskt inte. Ska man inte få rösta, det är bara, för då är man en fara för sig själv och andra. Ja, ja, alltså det finns en gräns för hur dum i huvudet man kan vara. Är man tillräckligt dum så dör man till slut. Och vägen dit, alltså, det är fan lidandets väg. Det är helt garanterat. Ja. Men alltså, valintegritet och valhemlighet. Mm. Det är inte samma ord liksom. Det är två helt olika. Jo, i Sverige. Ja, exakt, alltså. Det är ju det liksom. Men det är så här långa ord, så det är därför. Ja, exakt. Exakt. Ja. Helvete, det är mer än fem bokstäver, inte det är krångligt som Ja, nej. Nej. Vi är lite griniga idag, vi får be om ursäkt. Ja, precis. Ukraina-frågan är ju, så att säga, vid det här laget rätt så Den är svensk, det vill säga intellektuellt död. Men så är det ju, alltså. Mm. Och ja, det är inget så här. Och det, tyvärr är det väl så nu att när det har gått för långt också för många, så nu måste man hela tiden komma, nu måste varje jävla person måste liksom, man måste anpassa pedagogiken hur bra som helst, alltså. Annars skjuter man bom. Och det blir ju liksom en mer och mer grannlaga uppgift. Medan det här fortfarande, så att säga, håller emot lite grann. Men det släpper ju också på andra. Det gör det också. Det gör det också. Verkligheten är ändå vad den är. Och den blir ju allt svårare att förneka. Så att det svir ens illusionerna i kroppen. Så är det. Växtverk kan man kalla det. Det kan man säga. Och den här diskussionen som finns nu, och skärpta krav för att bli svensk medborgare. Ja, alltså jag har inga... Det är klart det måste finnas krav för att bli medborgare i ett land. Det kan man ju säga. Absolut. Men jag tror att det där är ungefär som det där med valet. Alltså, vi kan ju inte ha... Alltså... Valhemlighet, det fattar ju liksom. Man måste ha valintegritet, man måste ha spårbarhet. Mm. Ja, och man kan ju absolut ha knapptryckning om det är det. Och ja, vill. Men det gäller att man fortfarande har valintegriteten då. Alltså att rätt personer får sina röster registrerade på rätt saker och så vidare. Ja, att rösterna faktiskt räknas. Ja, men så. Ja. Det... Men jag vet inte det här med...
medborgarskapet intar en central ställning i ett modernt samhälle. Det representerar det formella medlemskapet och samhörigheten med Sverige och har stor betydelse både rättsligt och symboliskt. Så kan man ju kanske tycka då. Men om det är så här nu då, att myndigheten själv skapar fejkidentitet, eller myndigheterna själva gör det, för att kunna driftsätta pengar i realekonomi till exempel. Mm. Ja. Och jag vet inte, och av någon anledning som jag inte är riktigt säker på vad det kan bero på, men så misstänker jag att de där fake-personerna, de röstar nog också, alltså jag tror de poströstar faktiskt. Så skulle kunna vara metoden de använder. Ja. Men alltså, och då kan man väl säga så här, att komma och snacka om skärpta krav för att bli svensk medborgare, det kan man säga så här, det är lite grann som knapptryckarna. Så alltså, det är en bra grej alltså, men det, man får ta det när det är läge för det så att säga. Man måste ta det här andra först liksom, en sak i taget. Brus och signal. Ja, inte bara sätta de här hårda kraven och börja jävlas med alla som är här orättmätigt. Och, för av dem är det en stor andel som är hitsläpade av andra skäl än vad vi föreställer oss också. Så är det också. Ja. Definitivt. Faktiskt. Men nej, det är precis som du säger alltså. Det är ingen oviktig fråga. Nej. Men det är inte läge för det. Inte läge riktigt just nu, medan myndigheterna fortfarande och de tappar bort då. Ja, det är ju en dödfödd fråga inom systemets ramar, nuvarande systems ramar. Mm. Då kan du kvitta in då det och hålla på och tjafsa nu. Däremot är det bra kanske att fundera lite på. Ja, absolut. Det är det där. Men man får liksom försöka se det ur perspektiv som faktiskt gäller lite mer. Mm-hmm. Än det här. Och sen ska man inte tänka då liksom att myndigheterna som sådana egentligen, man ska inte utgå ifrån att de inte är korrumperade, om man säger som så. Den förutsatsen är helt tokig. Jag tror inte någon som har missat det vid det här laget, att spelar det egentligen? Nej. Då är vi ju där igen. Jag menar, hur är myndighetsförtroendet i det här landet? Det är ju inte görstort alls. Av någon anledning. Ja. Mm. Ja. Ja. Ja, nu har åklagarmyndigheten i Sundsvall blivit JO-anmäld efter swishlistan där. Och det verkar ju väldigt naturligt, tycker jag. Det är självklart att de ska bli det. För jag menar, det här är ju ett förundersökningsdokument. Enligt lagen ska det där inte finnas tillgängligt för allmänheten ännu. Punkt slut. Nej. Och gör det så är det uppenbarligen ett lagbrott som har begåtts. Och då får det väl utredas. Jättekonstigt. Det är lite grann som den här listan som polisen håller sig med. Vilka som ska portas utan att vara dömda för brott. Nej, polisen håller sig med inte några listor. Det gjorde de inte heller när de höll på med MC-gängen som mest. Mm. Det fanns inga listor då, för de fick nämligen inte lov att ha några. Ändå visste de precis vad alla hette och allting. Ja. Skrev upp i kring, man fick visa ryggtavlar och grejer. Och, ja. Ja, det var, fy fan, vilket jävla trams. Ja. Helvete, vilket trams. Det är lite grann det där, alltså det är väl den vändningen någonstans i människor som vi måste komma fram till. Att vi kan inte liksom saklöst förutsätta att vi ändrar på det här lilla symptomet så blir allt jättebra. Det här är lite samma. Alltså, jag brukar säga att folk i hojsvängen, så träffar jag några stycken ibland, säger att det blir ingen ändring på det här förrän hojklubbarna står tillsammans med polisen och pekar finger mot banksystemet. Wallenberg. Det behöver inte betyda att hojklubbar och snutar behöver älska varandra och pussa. Nej, men de måste vara överens om vilken gemensam fiende de har. Mm. Och den här fienden spelar ut dem mot varandra. Hela jävla tiden. Liksom. Jajamän. Och sen när det gäller då, det gäller inte alla. Jag kommer ihåg den här krog MC-kommissionerna började sådär. Mm. På 90-talet liksom. Och du vet, man tog ju sig för pannan när MC-kommissionernas gubbar började dyka upp. Alltså. Det var inte... Ah, men shit alltså.
Ja, det var väl inte så där jättelyckat kanske. Då tänkte man, det här var väl... Ja, de där känner jag igen liksom. Så där, ja. Ja, och man säger så här, jag tror det är gymsvängen jag med sig någonstans, va? Ja. Och ja. Ja. Nej, det är som det är. Ja, ja. Det är det faktiskt. Ja. Och enda chansen då för polisen och MC-gäng då till exempel, som är ju naturliga fiender, så är det. Ja. Och komma överens, det är väl att enas över om faktiska omständigheter så. Och typ, ja, monetärmekanik. Ja, till exempel. Typ telekominfrastrukturell betydelse. Mm. Det, ja. Ja. Du skrev någonting här, ja, kognitiv dissonans och prestitution och... Det gjorde inte alls det. Det var ett minne som kom upp som två minnen som jag satt ihop och reciterat. Och det är troligtvis från dig. Det var därför du delade det. Du kände igen det nämligen. Jaha, nej, det resonerade. Ja, men det är troligtvis du som har skrivit det. Ja, den där texten kände jag lät bekant faktiskt. Sådär, alltså. Ja, jag tänkte, ja, det kan ju likna bland annat. Men ja, jag tänkte att det var kanske lite så. Men, ja, därför vill jag inte... Det har ju till och med situationstecken. Ja, det ser det. Ja. Men jag tyckte den var passande. Jag vet inte, ska jag ta och läsa upp den? Ja, gör det. Mm. Tänk på nu att det är jag som har skrivit den här snygga texten. Ja, för passen, absolut. Så är det. Ibland håller en övertygelse en kärna som är mycket stark. När människor presenteras för bevis som motarbetar deras grundläggande övertygelse, så kan nya bevis inte alltid godtas. Detta eftersom det skulle skapa en känsla som är mycket obehaglig, en upplevelse som kallas kognitiv dissonans. Och eftersom det därför är så viktigt att skydda kärnan i en etablerad tro för att slippa konfrontera sig själv och sina föreställningar, och därmed även tvinga sig själv till att agera, så kommer dessa människor att irrationalisera, ignorera och även förneka allt som inte passar med kärnan i deras tro. De vill inte helt enkelt. Så för att undvika en debatt eller konflikt om en politisk fråga är det bättre att helt undvika ämne. Idag på många arbetsplatser förväntar sig arbetsgivare att deras anställda ska undvika diskussioner om kontroversiella ämnen, eftersom det inte är bra för arbetsplatsen. Det är trots allt arbetsplatsens lönsamhet som är grunden till dess existens och anledningen till att människor faktiskt finns på platsen. Meningen med livet för många är ju att ha ett arbete att identifiera sig med. Detta är ett institutionaliserat motstånd till kunskap, och det är avsiktligt och konstruerat. Detta motstånd är kognitiv dissonans i stor skala. Ja. Och ja, vad ska jag säga? Det finns en anledning till att dela det. Jag tycker det är klockrent. Jag hade inget att lägga till. Nej. Ja. Det är ju det alltså. Det är det. Mm. Faktiskt. Och så har vi fått en kommentar här, en Thomas Källström. På min arbetsplats så förs det knappt någon diskussion längre. Främst för att jag får min information från andra kanaler än Aftonbladet. Tystnad är svaret och deras syn på omvända rubbas. Och då skriver Urban Andersson, tystnad är också ett svar. Jajamän. Så är det. Och det kan man väl säga, om det var käbbel innan och det är tystnad nu, då har det gått framåt. Mm. Ja, men samtidigt, ja, visst. Ja, absolut. Det är grejen alltså. Mm. Men där får man också... Ja, man får göra lite våld på sig själv ibland och töja ut lite till och så vidare. Så där. För det måste bli inte bra om det blir mer än nödvändigt lidande. Alltså. Nej, man får ha sina tumregler klara för sig och sen får man anpassa sig till varje given situation. Mm. Helt klart. Och så det igen, det frågas, alltså varför, vad vill man i en given situation? Alltså det kan man alltid fråga, vad vill jag just nu i den här givna situationen? Vill jag skapa en konfrontation? Mm. Vill jag inte skapa en konfrontation? Vad vill jag? Vad är mitt mål? Varför? Ja. Det, alltså egentligen finns det inte mycket annat än självobservation. Eftersom ditt eget agerande i varje given situation är det enda du kan göra något om. Men man kan nästan se det som lite grann som narrativet om som man håller sig med om sig själv alltså. Ja, visst. Kultur är historien vi berättar om oss själva för oss själva. Både utåt och inåt. Och jag tror att det
i de här sammanhangen nu finns rätt mycket att vinna på att anstränga sig just i den delen alltså. Absolut. Det är nu det kommer göra störst skillnad alltså. Ja, man kan väl säga att nu är tiden som erbjuder massor av tillfällen att komma över så här. Mm. Det är bra att ta då. Ja. Faktiskt. Dagens PS skriver att Ukrainas korruption fortsätter att vara ett jätteproblem. Joakim Paasikivi säger på TV, såg jag något klipp där, att men de har en väldigt stark vilja att komma till rätta med korruptionen. Ja, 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 de har haft för fan som de bildades på 1000-talet. Ja. Och de är där, de är då. Ja. Ja. Men de är ju snart, jag läste Stoltenberg, han sa att Ukraina aldrig varit närmare medlemskap i NATO än vad de är nu. Och det har han säkert rätt i så sätt. Ja. Nej, hur nära du än kommer så är nära aldrig i mål. Nej. Ja. Så är det också alltså. Så är det absolut. Mm. Faktiskt. Ja. Vi får läsa in och de börjar dra upp att nazismen i Ukraina också är faktiskt ett problem. För det är väl egentligen inte längre så mycket. För det finns inte så mycket kvar sånt där. Det har faktiskt Putin och ryssarna sett till. Mm. Ja. Mm. Ja du, det är ingen hejd helt enkelt. Nej. Mm. Och det blir mindre hejd här ett tag till. Mm. Innan det faktiskt blir det hejd. Så är det ju. Och det enda hejdandet är ju faktiskt att folk kvicknar till. Det är den som kan hejda det. Mm. Mm. Det vore bra med en trolldryck nu alltså. Ja. Visst. Ja. Ryssland har framgångsrikt testat ett termonukleärt kraftverk. Det första fissionsverket då. Man är ju fusion då. Mm. Och det är ju så pass banbrytande som man undrar om det är verkligen sant det där. Men det lär det väl vara då? Det här är väl inte det läget i historien det verkar lämpligt att hålla sig med lögner och glidningar liksom. Nej, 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 absolut inte. Å andra sidan, man kanske kan argumentera om de ljuger om Ukraina, ryssarna, så är det klart de ljuger om det. Mm. Ja, vi får reda på det när Ukraina har vunnit och jävlar. Ja, men lite så va. Ja, nej, det är som du säger, det är stort. Mm. Det där är riktigt stort och de går inte ut med sånt om de inte har på fötterna. Punkt slut. Ja. EU-kritiken brott mot mänskliga rättigheter, förstår du? Konstigt. Mm. Det är konstigt. Ja. EU-parlamentets vänstergrupp är kritiska till regeringens förslag om anmälningsplikt och kräver att EU-kommissionen agerar. Det rapporterar TT. 30 ledamöter i EU-parlamentet har skrivit ett brev till kommissionens inrikeskommissionär Ylva Johansson, socialdemokrat, med uppmaningen att inleda en dialog med den svenska regeringen med syfte att stoppa lagen. Att tvinga offentligt anställda som lärare, vårdanställda och socialarbetare ange papperslösa till polisen är ett brott mot mänskliga rättigheter, barnrättskonventionen och EU-stadgar om grundläggande rättigheter. Jag vet inte, känns det inte det här som man håller på med lite konstig fäktning utanför det? Är det inte ett större problem att samhället självt skapar en massa falska identiteter som man driftsätter ekonomiskt i systemet för att kunna hålla systemet igång? Är inte det en värre grej? Ett samhälle som skapar olagliga människor. Ja. Ja, jag har inte mer att säga om det. Det är så jävla järnbött så det liknar. Man skulle ju tro annars att... Man kan ju säga som så här också i så fall. Om det nu är ett brott mot mänskliga rättigheter och försöka jaga rätt på de här olagliga människorna. Mm. Vad ska vi då liksom med länder till överhuvudtaget och medborgarskap och sånt? Mm. Varför finns det ens i så fall? Mm. Det är så jävla... Alltså, vilket håll, hur du än vänder och vrider på detta så är det så intellektuellt jävla stendött som man bara... Ja. Det är så jävla kokt alltså. Så det är, ja, jag har inte ord för det. Ja. Mm. Så jävla dumt. Och sen en annan ytterligare perspektiv är väl också att säga. Om du nu har ett samhälle med myndigheter. Mm. Ska de här myndigheterna motarbeta varandra eller ska de samarbeta? Man kan ju tycka att myndigheter då i ett samhälle borde samverka för att samhället inte motarbetar varandra. För det är så satans jävla järndött, Karl. Ja, ja, ja. Så, ja.
Absolut. Och det som är ännu mer ändligt är att man ska behöva förklara det här. Fan, kan inte folk, ser inte folk, hur fan kan de ens missa det? Om man börjar fundera på det. Det är obegripligt för mig. Är det? Ja, men jag blir lite sådär tveksam till det här. Man drar ut det på den här banan och så gör man en politisk fråga av det här. Det är väl liksom, om vi börjar liksom, vi ska ha ett samhälle. Svenska skulle känna igen. Ja, vi ska ha ett samhälle, det kan vi vara överens om. Ja, det vill alla ha. Och det ska vara vi, för alla då. Alltså. Ja. Och så får man trava på sådär. Men om man inte ens har de fundamentala ingångsvärdena klart för sig för vad det ska vara, då vet jag inte, liksom, blir det dumt alltihopa då? Blir hyfsat jävla kokt alltihop, ja. Ja. Nej, men det är ju bara att konstatera, som det är sagt, att en befolkning har den ledning den förtjänar. Mm. Det är bara så. Det är faktiskt en naturlag, kan man säga. Ja, och sen visade det sig då att det har överklagats lite grann i USA mot Ericsson där. Vad tänker jag så? Ja, konstigt. Det var några aktieägare som stämde där. Mm. Var det? Men de förlorade tänk om, då? De fick inte. Men nu har de fått, de har överklagat. Ja, och så, ja, de förlorade och så överklagade de. Ja. Ja, får vi se. Ja, men tänk om det visar sig då. Och de har ju det här med aktie. Aktier och handelsplatser och sådär. Mm. Ja. Tänk om det finns något där alltså. Ja, det vore ju tokigt och förargligt för dem som har något där. Det var ju också en jävla konstig grej där med Flashboys, kommer du ihåg det? Nej, du har pratat om det där med börshandel och sånt. Det är liksom... Nej, men då var det så här att man... Det var något konstigt med den här telekominfrastrukturen, kom med handlarna på. Det var som att någon hela tiden... tryckte nanosekunden på före liksom på alla köp och sälj då. Ja, det gick så jävla långt så de köpte till och med kontor som var närmare för att ledningarna skulle vara kortare. Ja, inte nog med det, utan de satte till och med upp lasrar på taket. Och sen lasrar på taket. Ja. Mätta. För det där inte skulle... Ja. Men sen vart det liksom inte, kom aldrig... Det var ju stort då. Det vart inte någon sån här riktig grej som man... Om man tänker så här att det har alltid varit så i börsvärlden. Att det har alltid funnits de som har så att säga, dominerat informationshanteringen i de sammanhangen. Utan att nämna vem det kan möjligen vara. Ja. Då kan man väl säga så här att... liksom... verkar ju som att det är ju riggat alltihopa det också. Alltså. På så vis att det här skulle upp nu istället. Mm. Allt på en gång. Allt ska upp nu. Man kan säga så här att skulle det visa sig vara så då. Att de till och med har trixat med kurserna på det viset. Håller på med kursmanipulationer big time alltså hela tiden. Mm. Mm. Det skulle man då göra naturligtvis. Nej, nej. De men håller, om de det håller, nu då, för håller vi diskussionen på med ja. Allt från folkmord till, jag vet inte, biologisk men just krig. Det är de för schyssta för. Ja, det är de för schyssta för. Mm. Mm. Så är det faktiskt. Är det. Ja, ja. Det är säkert. 10 fingrar upp till Gud. Ja. Ja, ja, precis. Jaha. Ja. Nej, men det verkar alltså så också att allting ska upp nu samtidigt. Det kommer på bred front. Ja. Och det måste ju vara så. Det är ju mätta informationsflödet. Plus dessutom att det måste dessutom vara så eftersom alla människor ska hitta en ingång till det här. Ja. Så är det också. Mm. Och sen har det figurerat någon sån här video om Saudis förehavande med de här amerikanska statsobligationerna. Och då har man ju, de har ju sålt sig och så mycket och det framgick då av den amerikanska redovisningen. Problemet är ju kanske Saudi inte den amerikanska, det är inte liksom den amerikanska redovisningen som är problemet i det här. Eller det blir det, jag vet inte, stämmer med Saudi. För det är ju trots allt att saudierna har ingen redovisningsplikt. Nej, de har ju inte det. Sina amerikanska statsobligationer. Och det är förmodligen av en anledning. Vet ni vad alltså?
Ja, det kan man säga. Jag undrar om de kom på det när de gjorde det där eller så. Mm. Ja, det vet man inte. Frågan är ju som vanligt, var det en slump att det blev så? Fanns det en tanke bakom? Ja, det vet man aldrig alltså. Nej, det vet man aldrig. Nej, om man inte har, precis, har tänkt alltså tanken som ligger bakom själv. Mm. Då vet man. Ja. Mm. Och stackars, stackars Hunter Biden den här månaden alltså. Den här David Weiss då. Ja. Mm. Oh. Vi får se vad de hittar på. Ja, konstigt alltså. Och den här Mary Garland alltså som... Vem är det som bestämmer av de där egentligen? Eller, hur är det där? Funkar det där? Jag vet inte. Det verkar konstigt. Det verkar liksom olika bud hela tiden. Ja, jag liksom tror det kommer helt... klarna med ja, men tiden. Det tror jag också, vet du vad? Ja. Jag tror att det är planerat alltså. Ja. Faktiskt, jag ska inte under stol med att jag lutar fan åt det hållet. Det gör jag. Mm. Faktiskt. Mm. Men jag har också en livlig fantasi. Men det kan jag säga också nu när det här Obama utspelet kommer nu. Mm. Och enligt min uppfattning här och nu så tycker inte jag att Sverige är redo på det för långa vägar. Och då tittar man ju på... Nej. Det är därför de pratar om Biden. De pratar om all skit som ska regna på Obama-paret där då. Mm. Och så vidare. Mm. Och då är ju liksom Biden redan borta. Det är liksom, de har ju spelat förbi det där nu. Och svenska befolkningen liksom, vi ska... Ja, shit alltså. Vad ska svensk media göra när Biden drar på 25? Ja, ja, de kommer ju säga bara, nej, det är på 25, han är ju krasslig gubben liksom. Och fortfarande smäkrar prata om och bara, men om Marcel kommer in på scenen, då måste de ju prata. Ja, då måste de i alla fall till och med kunna räkna att hon kan inte ha fött barn alltså. Uh-huh. Förra gången det hände alltså, det var när Loke födde Midgårdsormen. Så det är ett tag sedan. Men det var länge sedan och det kanske det går, kanske går i cykler sådär, jag vet inte. You never know. Det blir ju inte så gamla så vi kan aldrig uppleva universums alla cykler. Ja. Ja. Säger du det? Ja, det är mycket speciellt alltså. Och i Finland är de oroliga. Ja, den här är ju bara för mycket alltså. Det måste jag säga alltså. Den här är bara helt för mycket. Och ja, vad fan liksom, det är ju ett skämt alltså. Ja, och det, alltså, nu är vi på media här, igen. Ja, men det här är ju bara otroligt alltså. Den här är ju, måste vi läsa upp alltså. Risken för kärnvapenanvändning är enorm om kriget i Ukraina spiller över på angränsande länder. Den bedömningen gör Finlands president Sauli Niinistö i samband med en pressträff för finländska journalister, rapporterar TT och Hufvudstadsbladet. Alltså. Det är ju vackert så. Alltså. Mm. Sen kommer den är enorm. Alltså. Ja, och sen kommer det här. Vi minns alla raketen som landade i Polen och hur man vaknade till då. Det är alltså mycket känsligt. Även små saker kan förändra mycket. Och tyvärr åt det sämre hållet, säger han. Niinistö uttrycker även oro för den försämrade säkerhetssituationen efter koranbränningarna. Den som är mjuk måste också vara beredd att vara hård. Annars smälter det mjuka, säger han till Hufvudstadsbladet. Inte med en bokstav nämner han Sverige. Nej. Och det handlar bara om Sverige. Ja, faktiskt. Så vitt jag vet så har de inte haft så mycket koranbränningar i Finland, va? Nej. Men det är... Men sen, jag tycker ändå den här är bäst. Vi minns alla raketen som landade i Polen och man vaknade till då. Jag minns det faktiskt. Vad jag också minns om den här raketen var att det var Ukraina som sköt den. Mm. Ja. Var det? Minns jag. Så här är det ju liksom i den här ändan. Då är det ju liksom
Då börjar det bli blockstumt alltså. Ja, det börjar bli kaklat. Ja. Där finns det liksom inte mycket kvar alltså. Nej. Att spela på. Nej. Och det är argumentationsutrymmet är kraftigt begränsat. Ja, så alltså. Men det här med den som är mjuk måste också vara beredd att vara hård. Ja. Och då lämnar officerarna in sina uniformer, sina kängor och sin termos. Termos. Vi får inte glömma termos. Nej, termosen också. Ja. Till och med Eddie Medusa har skrivit en låt. Annars smälter det mjuka. Ja. Och då får man ju nästan känslan av att ja, men vadå? Det är klart att det luktar långvarig förvaltningshjälp alltså. Det kan man ju säga utan att överdriva det minsta alltså. Men frågan blir nu här någonstans ändå, hur yttrar det här sig? Vilka ska göra vad liksom? Är det... mm. Jag menar, kineserna går in och flaggar för att det finns ytterligare fabriker som behöver byggas i Sundsvall och så. Ja. Ja. Och som sagt, vad händer om amerikanerna tar fasta på budet och vi blir inbjudna eller ropar på hjälp här i Sverige då och vi har avtal för det så får vi förvaltningsassistans i den mån den inte ens redan är här alltså. I någon mån så är den ju här såklart, men men att det går så att säga öppet, så det kommer amerikanerna på att nu ska vi ha fred och vi måste ha någonstans mitt i då som är lämpligt. En neutral plats. Vad kan det bli någonstans, tror du? Jag vet inte, Kongo? Ja, kan det vara. Chile kanske? Det kan också vara. Jag vet inte. You never know before you know, you know. Ja. Åh, nej, ja. Ja. Och rekordböter för Meta. Ja, jag fick det. Ja. De fick till och med mer i böter än vad Erik. Ja. Ja. Faktiskt. Och jag vet inte hur mycket böter kan sådana här förut. Visst, de har mycket pengar, men hur mycket sådana här böter kan de ta egentligen innan de... Ja, och det är frågan. Mm. Och ju mer böter de får, desto svagare blir de likviditetsmässigt. Ja, det är så borde det ju vara. Så kan man säga. Men vi får väl se. Mindre kommer aktievärderingen att bli. Ena är det andra många gånger, så är det. Och man kan ju säga att det kan ju med tiden bli, ja, att det blir så illa att det är samhället som tyvärr måste ta hand om de här. För de fyller en stor roll för människornas interna kommunikation. Alltså. Det gör de faktiskt. En större roll än... Någonting annat har gjort tidigare, ja. Ja, en större roll än Budweiser Light i alla fall. Ja. De går det ju så där för också. Det är inga böter då, utan det är mer då att folk inte köper det längre på dem. Men vet du vem som gick in och köpte mycket det nu? Budweiser? Vem? Ja. Bill Gates gick in och köpte en skrippat. Ja, men han är ju liksom, han är en klippa. Ja, men då tänkte jag så, man hoppas att det inte ruinerar honom helt enkelt. Nej. Att han inte bara gör massa dåliga affärer här nu så han blir fattig. Det vore ju olyckligt. Nej, jag tror han har jättemycket val faktiskt, tror han. Jag tror inte alls han är styrd. Nej, som sagt. Ja, nej, vad ska man säga? Och så var det stopp i Norra Länken igår igen. Ja, jag var. Infarten stängd. Det var inte första gången den här veckan. Nej. Nej. Jättekonstigt. Oerhört. Och Assabor, men då får vi en kommentar här från... Och skriver... Vad fan håller de på med? En storstad, huvudstad, inget funkar. Till det avstängning senare vid Slussen för att bygga cykelväg som kommer ta flera månader med totalstopp inslag. Värtavägen har krympt med 10 meter på bredden. Cykelbanor och gångbanor har ersatt vägen för trafikbussar och kan inte komma fram. Företag vill sannolikt inte etablera sig i denna söndertrasade stad. Och så långt är det bra, men sen sista meningen förstår allt. De styrande fattar inte vad de håller på med. Eller rättare sagt, när man skriver sådär, då fattar man inte vad de styrande håller på med. Så skulle man faktiskt kunna uttrycka. Mm.
faktiskt. Och hur, det är det där med stora och mindre perspektiv. Vara, ja. Precis det här med fågelperspektivet. Mm. Alltså. Mm. Det blir... Ja. Det är det liksom. Vad det styrande det? Fattar precis vad de håller på med. De håller på att rädda sin egen röv så mycket det förmår. Mm. Det är vad de gör. Ja. Mm. Vilket de i och för sig alltid har gjort, de har aldrig gjort annat, men nu är det mer allvar än någonsin. Ja, precis. Nu gör de precis som de har åtsagda. Konsekvenserna är större än ingen handlingsfrihet whatsoever kvar nu. Det är jävligt svårt att tro faktiskt. Ja. Väldigt svårt. Det är helt säkert alltså. Mm. En fotbollsgubbe. Så det är vad fan de håller på med. En fotbollsgubbe som säger att en ikon då, alltså VM var riggad, en spanjor tror jag där. Ja, vad konstigt. Vet inte, han var tydligen förbundskapten för Holland, var det va? Var det så? Ja. Ja, det kanske var. Sen, han kan vara spanjor för det. Ja, det, nej, men det är så. Men jag för mig han var... Ja. Och han hävdade ju då att Argentina slog tydligen Holland i... Ja. Eller Nederländerna då, eller vad de heter. Mm. Slog tydligen i någon kvarts... Och han påstod att det där var riggat just den matchen. Mm. Ja. Och jag bara tänkte, nej. Man kan väl säga som så här i alla fall. I och med att han säger som han säger, så utgår han i alla fall ifrån att det är möjligt att rigga matcher på den nivån. Så är det. Det är vad han säger. Det är möjligt att göra det. Det säger han ju uppenbarligen. Ja, absolut. Mm. Och är det på den nivån så kan vi vara helt säkra på att det finns på lite mindre, så att säga, offentliga nivåer. Skulle det kunna vara så. Mm. Så är det ju. Faktiskt. Ja. Men det ska jag bara prata om. Var det inte damlandslaget som vann VM och spanjoren pussade en spelare? Ja, just det. Det var det. Så var det. Det var rätt. Och det är det jävla liv om. Vad jag har förstått det, nu har inte jag studerat det grupp mycket, men vad jag förstod så var det hon spelaren som blev pussad helt okej med det. Ja, så jag inte tolkar på något annat sätt. Vad fan är problemet? Ja, jag vet inte. Alltså. Ja, men så med det sagt, jag har inte satt mig in i det fullt ut. Och jag tänker, fan inte gör det heller, det kan jag lova. Ja. Sen så här, brus och signal. Ja. Ja, faktiskt alltså. Mm. Ja, jag vet inte. AstraZeneca. Ja. Jag vet inte. Man kan ju säga att det small ju i Norrköping i lägenhet där. Ja, knarkhandeln. En explosion. Ja, och det visar sig då nu. Oj, då fick de nys på en knarkliga tydligen. Så. Och men ja, det var något elcykelbatteri och en sprayburk. Det var en annan sprayburk i vintras. Uppe i Umeå, Luleå, kommer du ihåg? En lägenhet som small där med. En sak jag tänkte på, du vet alla de här tullbeslagen som jag gör. Vad är det de beslagtar? Det är kokain. Mm. Det är cannabis. Mm. Det är väldigt lite amfetamin. Mm. Det tror jag har gått på. Jag tror vi har internaliserat produktion. Jag börjar misstänka det också. Jag vet för många år sedan, decennier sedan faktiskt, då kom mycket amfetaminet kommit från Polen. Polen, ja. Det kanske det fortfarande gör så, men i så fall så missar alla. Ja, Holland var ju ett sånt där, man... Holland kunde... i Holland. Ja, precis. Men där kunde man ju... Då vet jag att det var fenylaceton, kallar man det för då, eller tjackvatten. Och det var 1 kilo per liter ungefär, och det var, kunde man använda inom... tandtekniker behövde det där av någon jävla outgrund anledning alltså. Ja, inte så jävla outgrundlig kanske egentligen. Nej, kanske inte. Sådär alltså. Mm. Så, nej, men det verkar som vi är ganska självproducerande på amfetaminer. Verkar ha blivit så, ja. Verkar som det har blivit. Och vi är nog hyfsat självproducerande på cannabis också, misstänker jag. Ja, det kan man tänka sig. Kokain däremot. Det är svårare. Och fortfarande alltså. Ja, det är svårare här uppe i det här klimatet. Det är det. Och sen verkar det vara lite också, det är lite, ja, du har ju kokain och amfetamin, de här två. Det ena
verkar, det ena är dyrare och det andra billigare, så kan vi det kan man säga. Det kan man göra. Uppmunt. Ja. Jag vet inte, vad ska vi säga? Det är ju som... Det vet inte jag, det är du som har varit igång det här med Mysen. Och Spotify och... pengatvätt. Det kommer mycket mer i det där. Så det... Ja, det är alltså, det, nu är det pengatvätt via spelningar. Och visst, fine, det går säkert. Ja. Men det finns nog bättre sätt att tvätta pengar på med sådana konstruktioner än spelningar. Typ fejkkonton och spelbolag. Ja. Men hur, Malta liksom. Revision på ett spelbolag. Det går inte. Ja, det är svårt på Spotify med. Ja. Det är som gjort för att användas för annat än vad som sägs. Ja. Det är som det är. Faktiskt. Så är det som det är. Hur jävla grå, mer grå än någonsin. Men som sagt, nu börjar det gå väldigt nära, eller balansera lite på kanten sådär. Tycker jag. Vi närmar oss krönet med en oerhörd hastighet. Måste man med det sagt så det är det inte roligt alltså. Nej, det gör det inte, men det är alltså inte roligt när man då i internationella sammanhang börjar prata om, så att säga, och reda ut det här med Obama, och egentligen är det inte så mycket att reda ut, eftersom det har man ju tydligt vetat om hela tiden. Ja, för det där hade ju aldrig kunnat ske liksom, i att utnämna det handlar inte om Michael att Flynn och Nej. Det där handlar inte om att redas ut, det handlar om att läggas ut för åskådan. Och det var tanken från början med hela skiten. Ja, absolut. Så det nu kan vi nog... Och låsa i en påse. Ja. Så vi har sagt det i åratal då. Vi vet inte riktigt hur det är med han Barack Obama där. Nu visar det sig att det verkar vara någonting mer i det där än... Och eftersom är det då, och det här med Michelle, och då åmarsar alla över att det är en kille då, det är väl skitsamma vad de där gör i skolan. Men det blir ett klart problem när de påstår att de har fått barn. Ja, ja. Det är som sagt, vad är födelsattesterna på dem då? Är det CIA som har förfalskat dem också? Hur gick det där till? Det blir ju liksom, vad är det för jävla tjänster liksom? Hur gamla var de där barnen när han var president då? Bra fråga. Hur har det här gått till alltihopa? Och då kan man ju i alla fall konstatera en sak, precis som vi sa förra gången. Det är problemet är att man har ju ljugit nog in i helvete med det här. Alltså. Ja, absolut. Obama behöver ju faktiskt inte alls ha varit med på noterna så sett på ett motverkande perspektiv mot djupa staten. Han kan ha varit en nyttig idiot som varit spelad. Ja, det tror fan det liksom. Ja, det är väl till och med högst troligt. Han trodde nog att det var han förstod inte att Wallenberg hade koppel på sig. Nej. Ja, så skulle det absolut kunna vara. Och då kan man säga, då är det inte roligt att vara han nu. Inte nej, man känner nej, här. Nej. Jag vet inte. Men alltså, vi får se. Det får vi se, som sagt. Det kommer vi få se, bara så vi vet. Men att allt har varit meningen att det skulle landa här, det är helt jävla säkert. Ja. Ja. Obama är preppad för att explodera nu. Mm. Så är det. Vare sig han förstod det eller inte. Så är det så. Nu kommer den skitsäcken upp och den kommer att sprättas upp. Och den kommer att leda av den här jävla hållkanten. Ja. Faktiskt som hela jorden och hela vägen till Arsenalsgatan 8C. Ja, precis alltså. Så är det. Och det är de har med lång haft tid det ska informationen hela tiden och den portioneras ut i lagom doser som man ska äta elefant när man är svensk. Men det har också, man också förklaringen till varför det här med valfusket, varför det tar och varför då liksom det här. Men det här med hela tiden att gå före då, det är ju liksom grann så att det blir ju inte särskilt roligt om vi ligger för långt efter. Det kommer kännas grymt olustigt alltså. Ja.
Absolut. Det tycker jag verkligen. Jag tycker det vore ytterligt beklagligt alltså att inte vi framstår som vi i alla fall har gjort så gott vi har kunnat. Mm. Faktiskt. Så det kan men det är några stycken som gör det ju och har det. Och, och de vill jag tacka. Ja. Mm. Än en gång. Verkligen bra alltså. Mm. Faktiskt. Ja, ni ska som sagt ha tack för allt ni gör. Och på måndag är det den 11:e. Och Joe Biden ska till Alaska. Ja, jag vet inte. Ja, och Trump han ska prata vid Mount Rushmore. Mm. Och jag vet inte, det verkar ju vara diskussioner om något jävla attentat och såna grejer i alla fall då. Vi får se helt enkelt där. Vi får se vad optiken, vad det bedöms. Att men en sak är vi säkra på i alla fall när det gäller nästa vecka. Den blir inte mindre händelserik än den är. Och med det är helt jävla det säkert. Det är helt jävla säkert. Och med det, kära vänner, så önskar vi er en fantastiskt trevlig helg. Och så hörs vi alltså senast på måndag 9/11. Alltså. Så blir det. Trevlig helg. Tja.